Vittnesrum med Ali Mohammadi, det är Håkan som börjar fråga. Ja, tack så mycket. Hej. Hej. Ja, du, jag vill veta lite grann om den här Toran-bilen som fanns i Pangelius, den orangea bilen. Jag har förstått att du var en av dem som disponerade över den. Ja. Kanske kan berätta om lite grann om vilka som hade tillgång till bilen och hur rutinerna var kring användandet lite grann så där först. Tillgången, det varierade. Men under mitt arbetspass, det var oftast jag som använde det. Mm. Eftersom de hade ett hus i Arboga som jag skötte det. Ja, just det. Grassklippningen och sånt där, jag målade huset. Mm. Och när jag hade med mig bilen, då hade jag den från 8 oftast till 4 yeah. eller 5. Mm. Mm. Och hela tiden stod utanför huset. Mm. Och efter jobbet fick jag lämna alltid på parkeringen utanför kontoret. Och bilnyckeln, vad hände med den? Den skulle man lämna ju också i kontoret. Ja. På ett fönsterhörn. Mm. Okay. Eller hängaren skulle man. Okay. Gjorde du det också? Ja. Ja. Okay. Vilka, var det några andra som kunde använda bilen? Det var de som åkte iväg till andra städer. Mina kollegor. Mm. Vilka var det då? Som... Jag kommer inte ihåg deras namn. Alltså, de som jobbade på... Pangelius, ja. Ja. Okay. Oftast kanske ville de till någon familjehem och sånt där. Mm. Mm. Ibland tog de med mig för att jag skulle tolka också. Ja. Jag är lite intresserad av att höra vad du kommer ihåg av användningen från den 1 till 4 augusti. Det var ju den 3 augusti skedde ju det här mordet. Kommer du ihåg om du använde bilen någonting den 1 augusti? Tiden är, jag kommer inte ihåg. De dagarna. Jag har gått ett år. Ja, jag har inte sparat mycket i minnet. Den 1 augusti, det var en måndag varje fall. Ja. Mm. Jag kommer inte ihåg exakt. Nej. Det... Men om det var så att... jag tror att jag jobbade mest i det där huset. Ja. Men det hände någon gång att jag åkte iväg med en kollega till familjehem och sånt där vi hälsade på. Uppsala, var du där någon gång? Uppsala, jag har varit där på Migrationsverket. Ah, okay. En gång. Ja. Jag tror att det var den dagen, ja. Mm. Jag var där och lämnade en kille som skulle ha haft en intervju eller något. Ja. Kommer du ihåg när du åkte till Uppsala? Va? Ja, det var tidigt på morgonen tror jag. Ja. 8 eller något. Ja. Kanske. Minns hade du tid. Vilket datum? Datumet, nej jag kommer inte ihåg. Nej. Jag kommer ihåg den 3D bara. Eftersom den dagen spelade jag volleyboll. Du spelade? Volleyboll. Ah, okay. Jag spelade beachvolleyboll. Ja. Ja. Jag kommer nog få läsa lite grann och förhör och se vad du har sagt till polisen tidigare. Okay. Eftersom du nu inte kommer ihåg så väldigt bra. Ja. Kommer du ihåg när polisen hörde dig första gången? Länge sedan. Jag tror att det var en manlig polis som var... kom till arbetsplatsen. Ja, jo, men det stämmer det. Mm. Mm. Det var den 11 augusti. Jaha. Så det är ju på torsdagen veckan efter den här händelsen då, om jag räknar rätt. Mm. Och då har du lämnat en hel del uppgifter om bilen bland annat. Mm. Ja. Och då kan jag läsa vad polisen skrev här, att du sa. Ja. Det är längst ner på sidan 287 i vittnesskärmen här då. B-pärmen då? Ja, B. Då står det så här. Måndagen den 1 augusti 2016 använde Ali tjänstebilen till att åka Uppsala tur och retur. Har du varit i Uppsala mera gånger med Toranen eller? Nej, det var bara den gången. Ah, okej, okay. Så det var den gången. Fick använda GPS. Ja, okej. Okay. Mm. Vem är det som sköter tankningen av bilen normalt sett? Tankningen var det oftast jag. Okay. Men jag såg att det var tomt i tankningen och tog den till närmaste. Det var en på SVA-plan, jag tankade oftast där. Ja. I Eskilstuna. Mm.
Hur betalar du tankningen? Det var jobbet, så det chefens kort. Jag hade tillgång. Ja. Jag hade tillgång till det kortet. Jag fick köpa kontorsmaterial och sånt där också om de behövde. Mm. Minns du hur det var den här gången om du behövde tanka när du hade varit i Uppsala? Eller när du åkte till Uppsala? Jag tror att jag tankade ju. Jag vet inte om jag tankade. Mm. Du vet inte eller? Jag kommer inte ihåg. Om jag tankade innan jag åkte iväg. Du säger i förhöret här sen, när han kom tillbaka till Eskilstuna så tankade han bilen full och så står det cirka 44 liter. Det kanske stämmer. Jag kom tillbaka, det kan hända att jag har gjort. Klockan var då när du kom tillbaka till Eskilstuna? Jag vet inte. Han hade tid runt 10 tror jag. Vad sa du? Om han, jag tror att han hade tid klockan 10 på Migrationsverket. Okay. Mm. Sen blev det inget. Jag kom tidigare än lunchen eller något. Mm. Men jag tankade kanske senare. Jag kom till kontoret. Ja. Jobbade där en stund. Vad brukar du tanka då? Brukar det vara samma eller olika mackar? Ja, det var samma mack. Vilken brukar du tanka? Det är OK8 på Sveaplan. Ja. Och det finns ett kvitto, vi har fått ett kvitto från Pangelius skulle jag tro att det är då. Det finns i det tekniska protokollet på sidan 278. Och då kan man se att den 1 augusti klockan 15:18 så har det tankats 44,15 liter bensin. Okej. Ja. Men du förstår det rätt. Jag kommer inte ihåg exakt vad jag gjorde efter den där resan. Men de brukar skicka mig till Arboga också. Jobba där om det var, om jag hade gått om tid. Ja. Någon timme. Mm. Sen har vi förstått att dagen därpå efter Uppsala, kommer du ihåg någonting om vad du gjorde då? Det kommer inget. Okej. Ihåg. Nej. Vi har ju haft in Federica som jobbade på Bangelius. Mm. Kommer du ihåg henne? Jo, jag kommer ihåg. Ja. Hon berättade att hon åkte till Örebro den dagen med Torannen. Jag tror det. Det var dagen efter du var i Uppsala. Alltså. Mm. Ja, hon gjorde det. Ja, jag kommer ihåg. Det var en dag, jag vet inte exakt datumet. Men hon åkte till Örebro och sen när hon kom tillbaka då var jag i huset. I Arboga. Mm. Jobbade där. Då hade jag tagit lunch. Jag åkte till stan. Det var min egen fordon tror jag. Ja, okej. Okay. Så då fick du ta din egen bil. Och sen när hon kom dit. Jag var inte där i huset. På plats. Och sen hon åkte vidare till Eskilstuna. Ja, just det. Okay. Jag kommer inte ihåg datumet. Men hon gjorde det. Det kan ha varit den gången sen. Kanske. Sen den här dagen då det här mordet skedde ute i Granliden i Arboga. Den 3 augusti, minns du någonting då om du använde bilen? Jag använde den hela dagen. Mm. Eller jag använde den från 8 tills jag åkte iväg till Arboga. Och var hemma, eller inte hemma, till kontoret och lämnade. Mm. Runt 4 eller 5. Mm. Kommer du ihåg hur du åkte då när den dagen? Men det var som vanligt. Ja, du åkte till Arboga och tillbaka då? Jag åkte och jobbade där med en kompis. Den kom tillbaka. Ja. Kommer du ihåg någonting om hur det var med bensin i bilen den här dagen? Att det var halvtank. Ja. Jo, det har du sagt i polisen. Mm. Och sen då, sen dagen därpå, kommer du ihåg den torsdag den 4 augusti om du använde bilen då? Nej, jag vet inte. Nej. Jag tror att vi skulle iväg till Strängnäs eller någonstans med Federica. Mm. Det är rätt då. Ja. Det har hon berättat om, ja. Mm.
Det var den dag, jag vet inte om det var jag eller hon som först såg blodet i bilen, tror jag. Ja. Jo, men det har du också berättat om. Men om du först, kommer du ihåg den här, när ni tar bilen då, så åker ni iväg tydligen mot, ja, Strängnäs eller Mariefred eller något sånt. Mm. Kommer du ihåg hur den resan, någonting mer som du kan berätta? Jag tror att det var tomt i tankningen. Vi tankade inte först, tror jag, om jag kommer ihåg rätt. Men sen när vi var tillbaka, jag tror att vi tankade. Mm. På vägen tillbaka, tror jag. Ja. Det är rätt då. Ja, det kan nog stämma med vad du har sagt här och vad Fredrikas också sagt. Så, tankar ni på vägen tillbaka till Eskilstuna då, eller? Jo, eftersom vi inte hade kortet med oss. Nej. Och jag hade inte heller mitt kort med mig. Mm. Och ingen av oss kanske ville betala med eget. Mm. Det var jobbet. Och då fick hon, hade mynt eller kontanter hon fick betala med. Okay. Någon lite för att vi skulle klara oss dit. Ja. Tillbaka. Mm. Och sen när ni var tillbaka i Eskilstuna då, kommer du ihåg om du tankade då eller vad? Nej, ja. Kommer inte ihåg. Nej. Då finns det en ny tankning den dagen. Mm. På nästa sidan 279. Och då är det tankat 54,12 liter. Hur mycket rymmer bilen, kommer du, vet du det? Jag tankar 600 eller 700. Oftast. Men det var något kvar i bilen. Mm. Jag vet hur mycket själva tanken rymmer, alltså hur många liter. 65 kan det vara. Ja, jag tror det också. Det här var klockan 15.41 som bilen tankades. Mm. Kommer du ihåg om det var du som tankade? Ofta som sagt att jag skötte det. Det kan vara att det var jag. Okej. Mm. De andra hade mer att göra. De stannade på kontoret och fick reda ut ärendena. Ja. Jag kanske fick springa ner och så handla och sådär. Sa du att ni såg någonting som ju visade sig vara blod senare då? Ja, du kan väl berätta lite grann också om vad du såg här för någonting? Nej, det var först, jag vet inte om det var hon eller jag som såg det blodet. Det såg inte ut som blod. Först trodde vi båda att det är choklad. Någon har kladdat sådär. Var någonstans fanns det då? Det var på den sidan jag satt med. Det var, vad heter det? Federica som skulle köra bilen. Och sen jag hade satt mig bredvid henne. Passagerarplatsen fram. Sen då såg vi på handtaget lite så här blod. Mm. Och sen där man drar bälten. Okay. När jag såg det, jag siktade mera, då såg jag att det är blod, det är inget choklad. Mm. När förstod du att det var blod och inte choklad? Jag fokuserade på det biten som var på det här bältet som kommer ut. Då var det tydligt att det är en droppa, eller? Ja. Man har fastnat och torkat. Kommer du ihåg när du fokuserade och tittade på det? Var det den fjärde eller var det någon annan då? Datumet kommer jag inte ihåg. Nej, okej. Okay. Nej, det kan vara. Ja. Vad sa du? Att du vet inte om det var tredje eller fjärde du såg det? Nej. Det kan vara fjärde. För den tredje hade jag använt bilen. Ja. Jag jobbade och sen jag kom tillbaka runt 4-5 med min kompis och sen jag skulle spela volleyboll klockan 18. Och när jag skulle spela jag stannade och till 10 ibland, 11. Mm. Tills det blev mörkt i augusti. Mm. Vi spelade tills då, sen gick vi hem. Ja. Okej. Okay. Var det den tredje du pratade om? Det var den tredje. Den tredje? Det var den dagen jag använde min kompis Facebook. Och skrev ett inlägg, så han svenska lite värre än mig. Mm. Och jag fick skriva istället för han. Sen hade jag skrivit med så här hälsningar, Ali och kompisen.
Det var exakt runt 12 vi hade skrivit inlägget om att vi ska spela volleyboll den tredje. Och det var den tredje som du skrev där? Ja. Mm. Vet du vad klockan var då när du skrev det? Jag tror att det är 12. Jag tittade. Klockan... Jag har det kvar fortfarande. Ja. Ja, nu hörde jag inte vilket... Sa du vilken tid det var? Vilket klockslag? Jag tror att det var lunch. Runt lunch. Runt vi skulle lunch. Skriva. Ja. Mm. Då hade vi tid. Ja. Du, sen på kvällen då, när det här brottet sker, kommer du ihåg vad du har gjort den här kvällen? Den kvällen, som sagt, jag spelade volleyboll. Ja. Jag är säker på det. Mm. Spelade hela tiden om jag hinner. Ja, var du hemma någonting? Jag var hemma också. Jag måste hämta mina kläder. Ja. Sen kommer jag tillbaka. Ja, man kan ju... Ja. När kom du hem ifrån volleybollen ungefär då? Vet inte. Vi spelar oftast tills det blir mörkt ute. Mm. Är ni utomhus och spelar? Eller? Men vi är på Stadsparken i Eskilstuna ofta. Ah, ja, okej. Okay. Ja. Mm. Och hur länge... tror du, vet du när du gick hem här? Inte ungefär. Kanske 10:30 eller 10. Ja, okej. Okay. Inte exakt. Ja. Men ni spelar fram tills det börjar mörkna då? Ja, vi har ingen sån här tid. 2 timmar ska vi spela. Nej. Vi spelar, det kommer nya människor. Vi spelar mot dem och spelar. Okej. Okay. Mm. Mm. Tills vi blir slut. Minns du om du har använt din telefon någonting här under kvällen? Under kvällen? Jag kanske har smsat mitt ex. Ditt ex? Ex, ja. Ja, vem är det? Hon sitter just nu utanför. Ja, ah, okej. Okay. Är det så krita? Ja. Mm. Så ni var tillsammans vid den här tiden, eller? Inte exakt. Vi hade separerat några månader innan. Ja. Vi hade kontakt och jag hjälpte henne. Mm. Vi hade samma arbetsplats. Jag fick skjutsa henne ibland. Mm. Ja, vi har sån här telefonlista där vi kan se vilka kontakter du har haft med sms och så här under kvällen. Och då kan man ju, det är på sidan 53 i det här materialet. Då kan man se att det finns rätt mycket sms mellan dig och Sukrita. Mm. Man kan se att det är från runt 10 och framåt. Mm. Till halv 11 någonting sånt där. Kan man se att det skickar fram och tillbaka rätt mycket sms. Mm. Men vi gör det fortfarande. Ja. Minns du om du var hemma när du skickade sms'en, eller gjorde du det när du spelade volleyboll? Min familj bodde nästan i stan, inte i stan, lite utanför. Ja. Det är så här. Och sen jag bodde nästan 20 minuter från stan. Mm. Mm. Om jag inte orkade, jag stannade hemma hos familjen om jag ville. Vi åkte dit, jag körde hem. Ja. Jag vet inte om jag uppfattade ditt svar, men var du hemma tror du, eller var du inte hemma? Jag var hemma. Du var hemma, ja. Ja, och det är vad man kan se här också på det som står som mast här. Ja. Sen så finns det också några sms mellan dig och Federica också. Här, och det är någon gång vi 22:15 ungefär på kvällen. Mm. Kommer du ihåg det? Att det kan vara att de brukar skicka sms om att vi ska iväg imorgon. Ah, okay. Eller att vi planerade. Mm. Eller hon ville att jag ska hjälpa henne med tolkningen. Hon ringde knappt och vi smsade. Så det kan vara det. Mm. Så man kan ju också se att hon har försökt komma i kontakt med dig mellan 6 och 7 på kvällen. Och då har du har inte svarat på telefonsamtal. Mm. Och sen har de skickat 2 sms också. Då har jag varit i planet, spelade säkert. Då spelar du volleyboll. Jag kan aldrig svara när någon ringer då. Nej, just det. Jag vet inte om jag hör ringsignaler. Mm. Nej, men precis.
Ja, tack så bra. Ja, tack. Advokat Kleve, frågor? Nej, tack. Inga frågor. Järjesten? Ikes? Jag hade bara en fråga om, det var det någon fläckar även utanpå bilen? Var det både inuti och utanpå? Ute på bilen. Utanpå? Inuti och utanpå? Ja. Fläcket, jag trodde jag såg det fläcket. Jag hade sagt till polisen att jag såg det där fläcket dagen innan. Men jag hade kanske blandat, det var kanske något annat jag hade sett. Okay. För jag fick tvätta oftast bilen också. Men så det du minns idag, det är det du har berättat, att du såg det här den 4 augusti. Ja, tack. Tack. Men frågan var väl om fläcken satt in i bilen eller utanpå bilen. Du har pratat om du sa väl att du hade sett någonting på bältet, va? Ja. Eller hur? Det är ju inne i bilen. Men sen tyckte du pratade om handtag också. Är det handtaget inne eller handtaget ute? Ja, det var inne. Men jag hade jag tror att jag hade sett någonting utanför bilen. Ja. Det var inget som jag hade sett. Kanske var minnet från dagarna innan. Kan vi stänga inspelningen?